På Manhattan har arbetsdagen börjat för stjärnmäklaren Fredrik. Först på schemat idag står en översikt över Manhattans fastighetsmarknad. Från ovan. Nu på väg till helikoptern. Jag ska träffa Justin, min assistent. Och vi ska flyga över förhoppningsvis hela Manhattan. Men framförallt downtown Manhattan. Och titta efter byggplatser och kontorshus som kan konverteras till bostadshus. How are you? Good to see you. Are you I'm excited. Ready? Yeah. I've never been in a helicopter before. Are you scared? No, I'm not scared. I'm excited more than I brought a camera so we can take pictures of all the development yeah. sites. We parking got... lots. Any, I'm excited to see it from the from Come above. On. Svensk kund brukar man alltid fråga mig vilket område ska man investera i? Vilket är liksom nästa up and coming? Typ som Meatpacking var för 10 år sedan, Tribeca 15 år sedan, Soho 20 år sedan. Och i dagsläget är det kanske Hell's Kitchen, Lower East Side. Nu har vi någonting som heter Hudson Yards som är ett tågräls, kvarter efter kvarter. Och Hudson Yards håller nu på att byggas upp. Skyskraporna kommer komma som svampar. Att åka helikopter i de här områdena är väldigt lärorikt, så du kan se möjligheter. Så det är en jobbresa, men det är också kul och spännande att få se hela stan ovanifrån.